Tjena igen, och välkomna till en till video med Project Blackout. Så nu vi ska köra lite mer challenge, fast den här var mappen istället. Går för det? Whoa, holy shit. Okej, det går i alla fall lite bättre för mig än förra gången. 11-1. Ja, nej. Och det blir 2-1. Ja, vi ska testa ditt vapen. Så, då kör vi. Seriöst, låt bli dem. Hur gör du headshot? Jag siktar. Ja, ah, siktar två gånger. Jag har ändrat mitt sikte lite. Jag har samma sikte som dig. Du kan ändra till bara en prick också. Jag vet, men du ser mig, man ser knappen inte. Pistol. Det var lite bättre för mig än förra gången. Jag kör pistol, så... Oh! Ja. Kom igen. 22-3. Ah, det är asvårt. En pistol? Ja. Har du inget vapen? Nej, skotten är slut. Kom igen, headshot. Snacka om att suga på sikta. Ja, oh, nu har jag inga skott kvar. Kör man på kniv här. Det är jobbigt. Aha, det är självmord. Ja. Men om får så är det jättemycket kills de möter. Nej, när man kör online är det omöjligt för kills. Ja, en kill i det här livet. Kör med snipern igen. Det är omöjligt att röra. Alltså den här snipern har asdålig accuracy. Eller accuracy. Akta. Träffsäkerhet man är. Men åh. Nu börjar det gå skitdåligt för mig. Wow, jävla, de är jättenära mig. Tack. Åh, oh, piercing shot! Det var min titta. Jag ska gå ner och ner. Nice! Okej, nu har jag pistol. Bak mellan benen. Den fin är gap bakom det. Ja, cool. Kunde sagt det lite tidigare. Oh, yes. Skjuter dem mellan benen. Är du? Ja, hon satt mig. Har du inget annat vapen? Det är inte bara deras sniper som är deras skuld. Seriöst? Smash! Helt sjukt, Ante, hjälp! Vadå? Tack.
är humliga här inne. Ja, men åh! Ja. Jag inte gå upp på taket. Är du där nu? Jag var där. Ja, du ska inte stå på glasen. Hon skjuter sönder glasen. Jag skulle precis gå till Volka snögrön här, men så... Seriöst, de siktar bra nu. Kolla. Det är seriöst en hund jag har inne. Vi kanske inte skulle valt typ 8 motståndare. Det går lite sådär. Vad kör vi nu? Det är normalt. Det var 2 stycken på samma ställe. Piercing shot. Nice. Ofta siktar den rakt i huvudet. Titta! Såja. Va? Kolla! Titta han! Vänta. Det går upp någon gång, jag kommer. Han är, det går inte att döda honom heller. Nej. Han är odödlig. Bakom dig. Wow, jävlar, det är fullt av folk. Ja. Kör inte. Jag kör med mitt favoritvapen. What? Det är en sniper som gäller. De är sjuka nu. Jag hatar det här snipers. Jag tycker... Kryss. Men va? Yes. Sluta röra på er. Kan de inte bara stå still? Okej, de tar hyfsat många skott just nu. Men åh! Headshot, hur fan kan jag sätta headshot där? Men jag hatar dem. I hate it. Bara spraya och spring mot dem. Det var det du sa att man inte ska göra för dem. Jag vet. Okej, nu kör vi. Det gick ju sådär. Du behöver ha en light machine gun för att det ska funka. As I have. Kolla, denna funkar ju. Kolla. Nu kommer de in i the base. Kolla detta. Okej. Du dog. Där dog du. Det är kul att se där uppe, du säger, där dödade du en. Och där dödade du en till, där dödade du en till. Och där dog du. Samma vapen som jag har. Samma vapen som jag har. Ja, 6 normal. Alltså inte... Alltså... Masking. 6 normal. Alltså... Ja. Okej. Det där gick ju sådär. Ja, tack för att ni tittade. Då ses vi
Men nästa gång hoppas vi. Och glöm inte att subscriba. Hej då! Nej.